Yttrandefrihet och icke-diskriminering är två viktiga demokratiska principer som nu hotas av de stora techjättarna. Nyligen raderade Twitter en sittande presidentskonto. I skuggan av detta stängdes ytterligare tusentals konton med högeråsikter ner. Ron Paul, som är en tidigare republikansk politiker, stängdes också av från Facebook på vaga och godtyckliga grunder. Samtidigt begränsade Apple, Google och Amazon tillgången till Twitters konkurrent Parler, som har en tydlig yttrandefrihetsprofil. Och som vi alla vet så raderades nyligen SvebTV från YouTube. Detta är bara ett par exempel på hur högerprofiler och kanaler censureras och diskrimineras av techjättarna. Det är tydligt att dessa plattformar har trappat upp deras censurambitioner och deras agerande är ett stort hot mot det demokratiska samtalet. Vår regering med Stefan Löfven, Morgan Johansson och Anders Ygeman i spetsen tycker inte att censuren från techjättarna är ett problem. Stefan Löfven sa i den senaste partiledardebatten att han inte ser några större problem med censuren av den amerikanska presidenten. Ja, så kan det ju vara när man inte har konkreta principer. Det finns ju förstås ett grundläggande hyckleri här. Vänstern är förstås inte upprörda över censur så länge det inte drabbar dem. Om techjättarna hade censurerat Löfven för att han spred fake news eller liknande, så hade vi sett vänsterns plötsliga tvärvändning. Det vet vi ju alla. Det är just därför det är så viktigt med principer, vilket vår regering uppenbarligen inte har. Innehåll som bryter mot svensk lag ska självklart tas bort. Men det vi ser nu är en godtycklighet och techjättarna får diktera villkoren för svensk yttrandefrihet. Och techjättarna kan dessutom, utan att ens behöva motivera varför, stänga av användare eller bara censurera dem på vaga och väldigt godtyckliga grunder. Censuren hade inte varit lika viktig om det fanns alternativ till plattformarna. Men Twitter, Facebook och YouTube har egentligen monopol på stora informationsinfrastruktur. Och det här ger dem orimligt mycket makt. Vi kan inte låta privata bolag hota vår demokrati. Vi kan inte heller fortsätta rösta fram politiker som inte har ett problem med censur.